välkommen allihop till Ekmans julstök. Nu ska vi göra en rödbetssallad. Det här är receptet efter min mamma Astrid som har varit i himlen i 10-11 år. Men vi fortsätter i glad tradition efter hennes recept. Och idag ska vi göra en väldigt spännande rödbetssallad till julbordet. Här har vi potatis, det ska det faktiskt vara, rödbetor, äpple, lök, grädde och lite rödbetslag. Kommer att funka alldeles utmärkt. Titta nu. Om du är ensam i köket så gör det ju ingenting om du spiller lite. För det är det ju ingen som ser. Men idag tror jag inte att vi kommer att göra det. Så där. Nu är vi snart klara. Kommer att bli fint det här. Hoppsan. Så där. Så rör vi ihop allt sammans. Ni håller väl på julstökar som allra bäst. Eller kanske ni redan har gjort julmaten. En träslev är väldigt bra att ha i köket. Nu kommer katten. Rödbetslag som man häller i. Det kommer att bli fint. Mina pojkar de slukar detta innan denna dagen är slut. Och så lite grädde. Det kan man antingen blanda i eller garnera med. Jag brukar blanda i den. Men man kan spara lite och garnera med efteråt om man vill. Så där. This is also for all my friends abroad. Those who has asked how we celebrate a real Swedish Christmas. I have explained for you how we dip in the pot. And this is also very typical to use these ingredients for the Swedish smörgåsbord, as we say, or Christmas table. And now, look, it is done. Over and out.